Tjena morsa allesammans! Nu är jag här med lite mer pyssel och idag så ska jag göra enkla små bläckfiskar av tråd. För att göra bläckfisken så behöver vi något runt till huvudet. Jag tog en tennisboll som jag ändå inte använder. Vi behöver också garn. Jag använder vitt och lila. Sen behöver vi något att ha som ögon. Jag valde att rita svarta pluppar på vita pappersbitar. Vi behöver också sax, lim och en bok att linda tråden kring. Jag började med att linda ungefär 100 varv med garn runt boken. När jag hade lindat klart garnet så tog jag av det från boken och knöt ihop det med en bit tråd. Sen klippte jag av allt garn på andra sidan från knuten. Med alla de här trådarna jag får så försöker jag sedan täcka hela tennisbollen. När jag är nöjd så knyter jag en knut under bollen och sen är huvudet klart. För att göra bläckfiskens armar så flätar jag 8 stycken flätor av alla de här trådarna som hänger nedanför huvudet. Varje fläta fäster jag med en rosett och då använder jag det lila garnet. Jag knöt också lite lila garn runt halsen på bläckfisken. När jag flätat alla 8 armar så limmade jag också fast ögonen och sen var bläckfisken klar. Vi ses igen nästa vecka med mer pyssel. Hej då!